Jag tror att aldrig förr har det varit så svåra tider för landets konspirationsteoretiker. Storsäljande filmer, flitiga flashbackare och journalister använder ju sig av konspirationsteorier av olika slag. Vi människor tycks ju kittlas av idén om att det finns hemliga grupper i samhället som styr bakom kulisserna. Men jag har konstaterat att 2015, det är inte deras år. För vem kan på allvar tro att det finns någon som i järnhand styr händelserna i vårt land? Att det finns någon manipulativ kraft som kontrollerar resten av oss som marionetter? Många konspirationsteorier utgår ifrån någon variant på att det är amerikaner, försvaret, polisen, politiker eller utomjordingar som är de som sitter på den outgrundliga makten. Och jag tar med friheten att utesluta teorin om utomjordingar inledningsvis, för ja, jag tänker att jag skulle förväntat mig lite mer av dem helt enkelt. Så låt oss istället vända oss till amerikanerna. Inte på 100 år har USA varit så ointresserad av sin omvärld som man är nu. Vad är USA när vi vittnar den islamiska statens begynnande folkmord i Mellanöstern? Vad är USA när Putin försöker få Ryssland att återta sin roll som tyrann i Östeuropa? USA är helt uppslukat av inrikespolitiska utmaningar och massiva ekonomiska problem. Inte tycks de försöka nå någon form av världsherravälde. Och vad gäller idén om att händelseutvecklingen i Sverige skulle styras bakom stängda dörrar hos försvaret eller polisväsendet, så kan man ju konstatera att både försvarsmakten och polisväsendet är nedmonterade in till bristningsgränsen. Försvaret, ja, de klarar ju inte ens av att få politiken att leverera det minimum av finansiering som krävs för att de ska skapa den försvarsorganisation som politiken har varit med och beställt. Det kan omöjligen i hemlighet kontrollera det här landet. Och polisen har ju fullt upp med att försöka upprätthålla lag och ordning i våra utanförskapsområden. Inte heller de lyckas få tillräckliga resurser för att klara av ens sitt grunduppdrag, nämligen att bevara våldsmonopolet. Så då återstår teorierna om politiken. Men om det är några teorier som faller snabbare än alla andra, så är det den om att den politiska världen styrs av någon osynlig eminens. Regeringen står ju faktiskt helt handfallen inför Sveriges problem. Deras ambitioner tycks sträcka sig till att byta namn på och återlansera gamla misslyckade reformer. Och de kan inte riktigt bestämma sig om den rödgröna utopin nås efter att man har återställt 30, 40 eller 50% av regeringens reformer. Men tyvärr så är det inte bara inom Socialdemokraterna som har ett agerande som får mig att tvivla på långsiktigheten i svensk politik. Folkpartiets attack på valfriheten hos familjerna genom ökad kvotering av föräldraförsäkringen riskerar själva grundvalen för alliansen. Tillsammans har vi verkat för mer valfrihet för vanligt folk, mindre statlig inblandning och decentralisering. Nu bryter Folkpartiet detta och ställer sig sida vid sida med socialisterna. Riktiga borgare, ja, vi ska inte bara omfamna den valfrihet som föräldrar har idag, utan vi ska arbeta för att stärka och utvidga den. Ytterligare ett parti som där man likt Musse Pigg kan fråga sig vem det är som kör egentligen, det är Sverigedemokraterna, som ju under våren röstade ner möjligheten att fira skolavslutningar i kyrkan. De röstar med de rödgröna och efteråt har de haft lite svårt att motivera sitt agerande. För de talar ju stort om vårt kulturarv, Sverigedemokraterna. Men när det kommer till att leverera, ja, då finns det bara luft bakom retorikens dörrar. Till sist kan vi titta på det forna landsbygdspartiet, Centerpartiet, som fortfarande i valtider påstår sig vara rösten för folket utanför storstäderna.
Man skulle kunna förvänta sig att om några skulle vara lyhörda kring det oproportionerligt stora ansvar som delar av landsbygden får ta som ett resultat av den förda migrationspolitiken, så vore det dem. Men istället står Centerpartiet tysta. Faktum är att de inte bara är tysta utan också isolerade inom alliansen och blockerar uppgörelser inom det område som är ett av de viktigaste för väljarna. Göran Hägglund, han visade vägen när han föreslog att vi skulle införa tillfälliga uppehållstillstånd istället för permanenta. Vår politik har nu Moderaterna och Folkpartiet copy-pastat och gjort till sin egen. Och genomför man vår linje så skulle det lätta migrationstrycket till Sverige till förmån för andra EU-länder. Och på så sätt underlätta situationen på många mindre orter i Sverige. Men Centerpartiet står stilla med ryggen vänd mot sina egna väljare. Så jag oroar mig alltså inte för att det sitter någon och styr med järnhand. Jag är istället djupt oroad över en brist på ansvar och planering som tycks råda i det här landet. Om det vore någon som hade en genomtänkt plan och som visste vart världen skulle vara på väg, ja, då skulle i alla fall jag sova lite bättre om nätterna. Trots 8 år i opposition och tid för idéutveckling har Socialdemokraterna inte lyckats komma fram med några relevanta lösningar. Regeringens ministrar tycks sitta helt fast i 70-talet och det var årtionden sedan de gjorde någon form av reality check. Inte minst syns det i synen på arbetsmarknaden. Trösklarna in är redan idag höga, men Socialdemokraterna tycks vilja höja trösklarna till murar som håller unga utanför arbetsmarknaden. I sossarnas värld så ska man helst leva som på 70-talet. Man ska in i heltid, jobba 8-5, hela livet. Och det är inte vad min generation drömmer om. Jag har haft fler arbetsgivare än vad min mor har haft. Och det är sannolikt det normala i min generation. Och jag längtar verkligen inte efter att låsas fast med LAS-poäng tills jag får en guldklocka för lång och tråkig tjänst. Och istället för att ta itu med de riktiga problemen på arbetsmarknaden så siktar regeringen på att vinna sympatier med att ha den mest högtravande flumvänster allt åt alla retoriken. Regeringen meddelar att jobb är en rättighet, att du ska garantera sätt. Men både vi och regeringen vet att det inte är så jobb skapas. Så gick det faktiskt inte ens till på 70-talet. Ett jobb, det är inget man får av gudarna eller av Socialdemokraterna, utan det är någonting man skaffar sig. Så istället för att ta ansvar för att göra så att små företag kan växa och skapa en flexiblare arbetsmarknad, sprider regeringen skräckpropaganda om det ondskefulla riskkapitalet och bemanningsföretagen. På tal om konspirationsteorier. Allt för att rikta strålkastarljuset från att det skulle kunna vara på Sveavägen 68 som hindren skapas. Arbetsmarknaden har förändrats radikalt under de senaste decennierna. Omställningen fortsätter med snabb takt. Och S klamrar sig fast vid en verklighetsbeskrivning som inte ens existerat under min livstid. Andra 70-talsidéer som är på tapeten för Socialdemokraterna, det är det som Gösta Bohman kallade för inrikes-utrikespolitik. Inte minst synliggörs det genom det förhastade erkännandet av Palestina. Och ambitionerna för utrikespolitiken, den tycks främst handla om att vinna inrikespolitiska poänger hos vänsterns kärntrupper. Snabbt väljer man att offra diplomatiska kontakter och skapa utrikespolitisk turbulens. 70-talets kalla krigsteorier syns också i de rödgröna väljer att hantera NATO. Fortfarande lever myten om att alliansfriheten skulle tjäna oss väl i händelse av ett förändrat säkerhetsläge. Och det stämmer att 1962 hade USA säkerhetspolitiska riktlinjer som sa att de skulle komma till undsättning ifall Sverige blev utsatta för ett ensidigt angrepp från Sovjet. Sen dess har det hänt en hel del. Framförallt så ger ju NATO och USA tydligt besked om att det inte kommer att hända. Antingen så är man med i NATO eller så är man inte med.
Man kan inte åka snålskjuts och köpa försäkringen efter att det har börjat brinna. Så här står jag och jag förespråkar och företräder en ungdomsgeneration som ropar efter verklighetsförankrade politiker. Men det vi får förlita oss på, det är en regering som drömmer sig tillbaka till en svunnen hippietid då S nästan hade egen majoritet. Men socialdemokratins dominans i svensk politik, den är över. Tiden är förbi och den kommer aldrig igen. Deras verklighetsbeskrivning är historia och deras lösningar har för länge sedan passerat bäst före datum. Men varken jag eller Kristdemokraternas partiledare levde ju på 70-talet, så jag kan garantera att även huvudnumret ikväll inte kommer innehålla några spår av hippies. Tack för mig.